Jonathan. Även om målet var till det framförmålet. Fyra spelare på sig håller undan fint och skjuter själv och det är mål! Zlatan Ibrahimovic gör mål i sin debut! Och han gör det helt på egen hand! Och då slänger John alltid till Zlatan. Det är på situationen. Försvaret till Bianco. Det är annat kontroll på det här. Det här är så Zlatan. Det är så väldigt bra på. Hålla ifrån. Stånga.